tunga du med det här. Jag vet inte lass, men var tunga. Det är perfekt. Du vet, jag har för långt fram. Ja, så får fan inte kan. Där någonstans. Du kommer att sitta. Han ska göra fram eller vad? Mm, det kan jag. Vad sa du? Du kan prata om allting för spelet. Vilket bubbe. Alltså, säg vad har du för mig. Jag kan sätta mitt mellan och prata. Vet du hela tiden? Du kan. Jättebra det. Nu blir det fem och helst. Jag gör ingenting, det är bara dräget. Jag hade kommit in på din haklapp som är på haklapp. Lite så fint. Ja. Oj, oj, oj. Tungan. Långt.